Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är en genomgång av uppgift 9 på kursen och nu ska vi lägga övergångar, toningar mellan klipp. Markera två klipp genom att shift-klicka på dem. Först det ena klippet, sen det andra klippet, sen shift A och sen väljer du transitions och cross. Och då ser det ut så här. Och när du markerar klippen, då är det viktigt att markera dem i rätt ordning. För att effekten kommer att tona från det först markerade klippet till det sist markerade klippet. Jag kan visa om jag markerar så och så istället. Och sen så Shift A, Transitions, Cross. Då ser det ut så här istället. Det blir väldigt konstigt. Tack och lov så går det att byta ordning på de här klippen. Markera det här, tryck C och välj Change Effect Input, A till B. Då ordnar det sig. Vi upprepar samma procedur med resten av klippen. Det ena klippet, det andra klippet, Shift A, Transitions, Cross. Ena klippet, andra klippet, Shift A, Transitions, Cross. Det sista klippet ska vi tona över till den här färgbakgrunden. Och för att göra det så behöver vi klippa i färgbakgrunden. Så jag markerar den och så ställer jag spelarhuvudet en liten bit innan det här krypklippet är slut. Där kanske. Och sen trycker jag K som i klipp. Så där. Och då kan jag markera det här klippet och sen det klippet. Och sen Shift A, Transitions och Cross. Och då ser det ut så här. Det vänstra klippet här, det syns ju bara här borta egentligen. Så det är onödigt att ha det liggande bakom alltihopa. Där kan jag ta tag i den här pilen ute till höger och så drar jag den till vänster. Vi har ett klipp kvar, den animerade eftertexten. Men först ska vi packa ihop de klipp vi har nu. Färgbakgrunden och övergångarna och allt det här i någonting som kallas för en metastripp. Och då markerar jag alla klippen. Allt utom ljudet. Och sen håller jag in Ctrl och trycker G. Och då får jag en sån här grön liten remsa istället. Den här remsan, den kan jag gå in i och titta på med tab-tangenten. Då kommer jag åt alla klippen här inne igen om jag vill. Men nu är det väldigt praktiskt att nu kan jag liksom använda det här som ett samlat klipp som jag kan flytta runt lite hur jag vill. Och så ska vi ta den animerade texten och den kan vi lägga kanske härifrån någonstans. Shift A, Image Sequence och så leta reda på då eftertexten. Där var den. Och Relative Path, Add Image Strip. Och så tittar vi hur det ser ut. Här kommer den åkande. Vi ska sätta keyframes i videoeditorn, för det kan man också göra. Vi ställer oss i slutet av eftertexten. Precis här någonstans har den liksom åkt förbi. Och så markerar jag ljudklippet och håller musen över värdet för volym och trycker i. Jag kan också göra en keyframe genom att klicka på den här knappen. Och sen går jag fram 20 bildrutor. Då står jag i 504, då skriver jag 524. Och här markerar jag volymen igen, skriver 0. Håller musen över och trycker i. Och sen går jag fram ytterligare 10 bildrutor. Så 534. Och då markerar jag metastrippen och ljudklippet. Och så trycker jag K. Och allt det här som är här borta, det är onödigt för mig nu. Så det tar jag bort. Trycker X och väljer Erase Strips. Och sen backar jag en bildruta. Där. Och
håller ner kontroll och trycker end, då slutar den här filmen på den rutan som är precis innan klippet tar slut. Och så ska vi ta och lyssna nu så att toningen fungerar. Jajamensan, den fungerade alldeles utmärkt. I nästa video ska vi rendera ut det här materialet till en videofil. Vi ses i nästa video. Tack och hej!